Åsa Lauer och jag är konstnärlig ledare i Funkisfestivalen Halmstad. Och jag var med från början när vi hörde talas om att det fanns i Upplands Väsby. Och då åkte vi upp och kollade. Och detta var 2014. Så då kom vi hem och fick snabba pengar för att kunna göra en liten variant på Sturegymnasiet. Och då var det 180 på publiken. Och sen så växte det för varje år. Vi var på Guldbrannagården året efter med 650 publiken. Och sen så har vi kört på arenan sen dess. I år är det lite annorlunda. Så nu kör vi faktiskt en utomhusinspelning med artisterna. Jag ska sjunga en egen skriven låt som heter The Family of Soul. Brukar du lyssna på Melodifestivalen någonting? Ja, kan hända. Ja. Och vad skulle du göra om du vann Funkisfestivalen? Erik kommer på. Jag skulle bli jätteglad, men jag skulle inte bli ledsen så om man sa. Jag skulle bara bli jätteglad. Ja, men du har varit med i Funkisfestivalen och vunnit. Ja. Ja. Hur kändes det att vinna Funkisfestivalen? Ja, det kändes helt underbart. Ja. Det var stort. Ja. Var det, du vann deltävlingen i Halmstad och sen även i riksfinalen i Stockholm då? Ja. Ja. Hur var det att liksom uppträda inför massa folk i Halmstad först? Ja, det var häftigt. Mm. Och aldrig uppträtt för en så stor publik innan. Nej. Så det var en ny grej, men det var mäktigt att göra. Mm. Det kändes bra. Mm. Och hur kändes det i Stockholm sen? Var du mer nervös i Stockholm eller? Nästan du... på. Ja. Det var jag, för det, jag tycker nästan det är mer nervöst att sjunga för mindre personer än fler liksom. Mm. Vilken låt var det du körde i finalen? Det var min egna version av Elvis Presleys Always On My Mind. Jag spelar och sjunger varje dag. Ja. Och så har jag släppt två låtar med en kompis. Vi gör musik och vi jobbar på fler låtar nu. Ja. Så det känns bra. Kul. Sista frågan då. Vad är drömmen? Vad är målet med musiken? Det är ju att bli världsartist. Uppträda och ja, det är livet. Ja. Så är vi, lycka till för det. Tack så jättemycket. Ja. Men det roliga detta året har ju varit att det finns inte en chans att ställa in. Utan vi har först så tänkte jag, men då är vi på en mindre lokal med bara 300 publiken. Och sen var det att, ja men då tar vi bara in 8. Och sen så var det, vi får nog spela in utomhus. Och sen så var det, nu får vi spela in allting med konferenser och allting utomhus. Så där är vi nu. Och nu händer det. Och alla är jättepositiva, det är så roligt.